Hej och välkommen till Donkey Kong Gaming, Retro och andra spel. Idag tänkte jag att vi helt enkelt ska kolla in resten av min PlayStation 2-samling. Helt enkelt. Och ja, det är väl den sista delen på i alla fall min PlayStation 2-samling då. Och första spelet ut är faktiskt ett fighting-spel. Och det är Dead or Alive 2. Som... Ja, där. Det kanske inte syns så jättebra för jag inte är bästa ljuset, men jag hoppas ni kan se det ändå så gott som åtminstone. Men ja, det finns väl inte så mycket att säga om det än att det är fightingspel. Och ja, den här livespelen ska väl vara väldigt kul att spela då. Och jag har såklart inte spelat nu, men jag har... Jag har spelat någon gång tror jag faktiskt hos en kompis eller något sånt. Men jag gillar som sagt fighting-spel och skulle lätt kunna köra kanske videos på det på min kanal. Om det nu är så liksom. Men ja, vi går helt enkelt in på nästa spel då som också är ett fighting-spel faktiskt. Och det är så mycket som Tekken 5. Har vi här. Femman. Tekken 5 är ett 1-2 spel. Och Tekken 5, ja, jag har faktiskt inte spelat inte vad jag kan minnas. Men jag gillar ju som sagt fighting-spel. Och det kan mycket väl hända att jag kommer spela även det på min kanal när jag väl får det jag beställt, vill säga. Beroende på hur lång tid det tar också. Jag har beställt grejer för inspel och rätt nu i alla fall. Vi får se, helt enkelt. Men, ja. Men vi går helt enkelt in på nästa spel som faktiskt är ett sportspel och ett hockeyspel som heter SPN National Hockey Night. Har vi här. Alltså, det är inget spel jag har överhuvud. Det är Konami som har gjort i alla fall, men det är inget spel jag har spelat överhuvudtaget faktiskt. Men det kan kanske vara kul att spela, vem vet. Kanske det, men ja. Vi får ta nästa spel då. Ut som faktiskt är så mycket som Stolen heter det. Det ser ut så här. Jag vet att jag har det på, jag tror det är på Xbox eller någonting sånt. Så har jag det här spelet också. Men det verkar som sagt ganska nice ut. Och det är nog ett spel jag kommer att köra på min kanal också. Möjligtvis. Men vi går väl in på nästa spel nu igen då. Som är SingStar Take That. Det är egentligen inget spel för mig. Men jag har det mest bara... i samlingen helt enkelt. Och man kan spela upp till 8 stycken om man vill. Men det är inget jag kommer att spela. Så, utan det är mest att jag har i samlingen för samlandets skull. Som sagt. Men ja. Vi kan väl ta och kolla nästa spel. I min PlayStation 2-samling som är. Xenday Rescuration. Har vi här. Inget spel jag har spelat faktiskt. Men... det verkar lite rymdaktigt av sig och 1-2-player spel och ja, det finns väl inte så mycket att säga om det egentligen, men annat än att jag kanske kommer att spela på min kanal möjligtvis om jag känner för det, men det är inget i nuläget jag vet om jag kommer att göra eller... för jag har som sagt en hel del PlayStation-spel att gå igenom. Så om jag ska spela igenom så vi får se helt enkelt se vad det blir. Men vi tar helt enkelt nästa spel ut nu som är Transformers The Game. Helt enkelt. Och Transformers The Game är ett gameplay-spel och... ja, om ni har sett Transformers-filmerna så
vet ni ju lite vad det är för typ av spel då. Som sagt. För ja, jag tycker i alla fall att Transformers-filmerna är bra. Och jag har dock aldrig spelat spelen, men det är något jag gärna skulle vilja göra. Så det kommer jag garanterat att spela på min kanal. Helt enkelt. Men vi tar väl och kollar vad som finns mer i min PlayStation 2-samling. Och det som finns mer är faktiskt Lara Croft Tomb Raider Legends. Som det heter. Ja, det är ett gameplay-spel och slut så här på baksidan. Som sagt, Tomb Raider ja. Ja, jag har inte spelat så mycket Tomb Raider-spel överhuvudtaget. Och det är lite halvknackigt även det. Så det är väl lite sådär. Ja, det är väl inte enklaste spelet att spela enligt mig i alla fall. För jag brukar alltid sitta fast någonstans när det gäller de just Tomb Raider-spelen och inte ta sig vidare. Men i stort sett annars så verkar det riktigt nice. Och jag kan ju som sagt göra försök att spela på min kanal då. Men ska vi ta och titta lite mer på min presentationssamling ska vi säga. Och här kommer faktiskt ett spel som är, ja vad ska jag säga. Det är faktiskt ett spel som jag har som favorit lite grann det också. Och det är helt enkelt Sonic Unleashed. Som det heter. Ja. Det är ju den lilla gröna, eller gröna, blå gubben Sonic. Som jag kanske ska säga. Och ja. Jag har, just det här Sonic-spelet har jag faktiskt inte spelat. Men jag vet att Sonic-spelen är väldigt svåra och klara ut. Men jag gillar ju som sagt Sonic också så... Det är helt enkelt aldrig fel att kolla på eller spela, så jag gillar både filmerna och spelen, så det kommer jag garanterat att köra på min kanal helt enkelt. Och nästa spel nu då är Backyard Wrestling 2 The Good Ghost Neighborhood heter det. Och det är som sagt ett 1-2-player-spel och är ett wrestling-spel, lät det som. Ingenting jag har spelat, men vi får se. Kan mycket väl bli så att jag kommer att spela på min kanal helt enkelt. Och det är som sagt väldigt intressant som det såg ut på baksidan i alla fall. Men ja, vi får helt enkelt se det, men jag tycker helt enkelt att vi hoppar över till nästa spel som är Margot's World Brain heter det. Ja, ingenting jag har överhuvudtaget spelat och det är helt vanligt ordspel helt enkelt. Och som man ska läsa lite olika sådär, men ja, jag vet inte om jag kommer spela det på min kanal, för motspel är väl kanske inte det roligaste, och jag vet inte heller om ni tittare vill se det heller för den delen, så det är nog inte jag kommer köra på min kanal i alla fall. Men nästa spel nu då är faktiskt ett rallyspel från Codemasters, och det vet man väl säkert vilket jag syftar på då förhoppningsvis. Och det är faktiskt Colin McRae Rally 3. Kanske inte så helt fodral dock, men som jag hade såg jag nu. Men spelet har jag dock inte spelat överhuvudtaget. Inte trean i alla fall. Men vad gäller just Colin McRae så... ja, jag är inte världens bästa på bilspel, men kan vara kul att köra på min kanal ändå, för det liksom så... Det är säkert något jag kommer att köra på min kanal också, så det blir lite
andra spel än vad man har tänkt sig och sagt. Och ja. Så vi får helt enkelt se vad vi har härnäst då på listan. Och det är ju såklart Racing Simulation 3. Ja, eller Racing Simulation 3 som det heter. För att vara på den säkra sidan då. Och det är alltså ett racingspel, 1-2 player simulatorspel liknande, eller vad man ska kalla det för. Inget jag har spelat, men kanske blir jag kommer att köpa min kanal. Vi får se hur det blir med det. Och ja, vi tar väl och kolla vidare på nästa spel då, som faktiskt är ett motorcykelspel, och det är Motor GP 4. Helt enkelt inget jag har spelat, och det är Namco som har gjort så grymt som. Och det går att spela upp till 1-2 spelare på detta. Och jag har ju kört en del motorcykelspel på dator, men jag kommer inte ihåg om det var Motor GP 4 eller vilket det var jag körde då, men jag har köpt något sånt där Motor GP spel och ja, det är väl inte det enklaste spel, men det är kul på sitt vis att spela i alla fall. Så jag kan mycket väl tänka mig att jag kommer köra med så. Och så har vi faktiskt ett nästa spel som kommer faktiskt också ett rallyspel, och det är WRC Rally Evolved som det heter. Inget jag har spelat överhuvudtaget, och du kan spela upp till 4 spelare helt enkelt. Och så finns det massa olika rally, som Svenska rallyt och så vidare. Välsrally och något sådana där grejer. Men det verkar faktiskt ganska så intressant, och det finns väl på över 30 olika fordon, så ja, varför inte? Det är nog faktiskt ett spel jag kommer att köra på kanalen dock, helt enkelt. Men nu kommer faktiskt ett spel som jag som ni säkert känner till, och det är ett spel från Square Enix helt enkelt som har gjort, och det är faktiskt Final Fantasy spel och jag kan säga så mycket som jag har inte spelat det här heller, och om jag ska köra de här typen av spel som Final Fantasy är, så kommer det så få bli på min andra kanal. Jag kommer köra Final Fantasy, för det blir ju med bara RPG-spel då, helt enkelt. Så det här spelet kommer jag garanterat köra på min andra kanal tillsammans med massa andra RPG-spel, som även en PlayStation 2 liksom också, så eller vilken konsol du nu än är på, så kommer jag köra RPG på den kanalen, och så alla övriga som inte är RPG kommer hamna på den kanalen ni tittar på nu helt enkelt. Så ja, men vi går in på nästa spel nu då, och det är faktiskt ett bowlingspel den här gången, och det är Ten Pin Champion Ali till PS2, och du kan spela upp till 8 spelare på detta självklart. Och om man gillar bowlingspel så är det faktiskt värt att spela. Det skulle jag kunna tro faktiskt, för ja, jag har inte spelat det, men jag gillar som sagt att spela bowling. Så det är säkert ett spel som jag kommer ha mycket kul med, och som jag gärna skulle tänka mig att köra på min kanal helt enkelt. Så men nästa spel ut nu då är, efter det nu är ju ett Tomb Raider-spel igen helt enkelt. Och det är faktiskt Lara Croft Tomb Raider The Angel of Darkness som det heter.
Och det har jag väl inte riktigt spelat någon gång heller, men kommer gärna att göra det. Men jag tror faktiskt att det hamnar på min andra kanal, skulle jag tro. Kanske, vi får se hur det blir med just Tomb Raider-spelen, om jag kör på den andra kanalen eller om det blir den andra kanalen helt enkelt. Det får vi se då, helt enkelt. Men ja, vi går väl in på nästa spel nu då. På nästa hög som är Age of Empires, The Age of Kings. Och för er som nu känner till Age of Empires då, så finns ju även på PC helt enkelt. Och är ju Konami som har gjort. Om man nu helt enkelt gillar strategispel och typ bygga som de har och allt det här, så är ju Age of Empires-spelen faktiskt ett väldigt kul spel när man väl kommer in i det. Och jag har som sagt aldrig hört Age of Empires överhuvudtaget på PS2 någon gång. Jag har bara köpt dem på PC och jag har dem på PC också. Så det är nog säkert något som jag kommer köra på kanalen också. Men då får vi se om det blir på PC eller om jag kör det på PlayStation 2. Vi får helt enkelt se det. Jag har inte riktigt bestämt det ännu, men det får vi helt enkelt se då. Och ja, men vi kan väl gå in på nästa spel helt enkelt i ordningen. Och det är kanske lite, ja, det är lite väldigt rosa av sig om jag säger så. Och det är faktiskt Playboy Dimension. Och ja, jag har det mest i samlingen bara för samlade skull. Det är inte så att jag kommer spela det eller någonting sånt, för det är inte riktigt ett spel för mig. Men jag har det bara för samlingens skull helt enkelt. Om man nu ska kolla på alla PlayStation 2-spel helt enkelt i sin samling, så har jag bara för samlade skull och inte till något annat. Men och sen kommer faktiskt ett tråkigt golfspel nu igen härnäst nu, som är Tiger Woods PGA Tour 06. Och ja, jag spelar inte golf något vidare. Och ja, det är nog inget spel jag kommer att köra heller på mina kanaler. Så det är mest att stå i hyllan helt enkelt då. Men ja, vi går väl in på nästa spel och tittar in vad vi kan ha där. Och det är faktiskt Salt Lake 2002. Och det är väl, ja, det är olika skitspel. Alpint, freestyle, bobåkning, snowboard och vanlig slalom. Och skidåkning, såklart. Men ja, det blir väl kanske spela på kanalen möjligtvis. Vi får se, jag har inte riktigt bestämt mig om det heller än, men vi får väl se. Det blir kanske. Fast det var jag all det spelet. Men jag tänkte vi tar och tittar vidare på med flesta fåsam och se vad vi finner för roliga spel helt enkelt, som är värt att kanske spela på min kanal. Och nästa som är då är Puppy Pop Fever. Helt enkelt. Och ja, inget jag har spelat så. Och det verkar mer och hållet vara ett sånt här spel som man, vad ska man säga, håller på och slår sönder bubblor eller vad man ska kalla det för. Men det verkar som sagt jävligt nice för på sitt vis. Så kan mycket väl vara så att jag kommer att köra på min kanal. Men det får helt sämt helt enkelt se, skulle jag säga. Och nästa spel ut då, nu är faktiskt ett rallyspel igen. Och det är Rickard Burns Rally, som det heter. Och där kan man spela upp 1-4 spelare. Inget jag har spelat, men
kan mycket väl bli så att jag kommer köra lite olika rallyspel på min kanal. Bara för att få någonting att spela. Helt enkelt så kan alltid vara något. Men vi tar och kollar in nästa spel. Som är faktiskt Toka Race Driver. Helt enkelt. Och det är också ett en, fast det är en till två play spel dock. Och du kan köra rallyspel som sagt. Och det är inget jag har spelat, men det verkar jävligt nice faktiskt, så det är nog något jag kommer att köra på min kanal också, som sagt. Men vi får väl helt enkelt skynda på lite här, så vi hoppar in på nästa spel nu då, som är faktiskt Robin Hood The Sides 2, som det heter. Inget spel jag har spelat överhuvudtaget, och det är ett gameplay-spel. Och det verkar jävligt nice faktiskt. Så det kommer jag nog garanterat att köra på min kanal längre fram, helt enkelt också. Och vi går in på nästa spel nu då, som är Guitar Hero 2. Och ja, det är inte tvåplayerspel och jag är som sagt inte rolig eller bra på, det är inte något roligt spel för mig, men jag är som sagt inte bra på sådana spel heller, så det lär inte bli att jag kommer spela på min kanal så heller, den delen. Men nu tar vi och titt på ytterligare spel i min samling, och det är faktiskt Guitar Hero Aerosmite, som jag heller inte har spelat, men det är också ett 1-2-player-spel helt enkelt, men det kommer inte bli så att jag kommer spela det heller för den delen på min kanal, så det är mest förstås i samlingen som det är. Men vi går helt enkelt in på ett litet, ja vad ska vi säga, tecknat spel eller vad man ska kalla det för. Och det är faktiskt Cartoon Kingdom som det heter. Och det är ett gameplay-spel. Det verkar jävligt nice, men jag vet inte. Nej, det är lite för, det kommer jag nog inte köra på min kanal faktiskt, för det mest lite pussel och britt och så. Nej, det är nog inte, tror jag nog inte ni tittare är så intresserade av att se helt enkelt. Så det spelet kommer jag också hoppa över och inte spela på min kanal helt enkelt, men det var ju väl det då, men nu ska vi se vad vi har härnäst, och det är väl ett sånt här, ja, nästa spel ut. Det är ett sportspel kan jag säga, och det är väl ett boxningsspel mer, som man kanske ska säga så. Och det är faktiskt Knockout Kings 2002. Och det är faktiskt ingenting jag har spelat, men kanske något, man kan spela 1-2-play-spel, eller 1-2-spelare på mina. Och det är kanske något jag kommer och köra på min kanal också framöver. Men det får vi se den dagen vi väl kommer långt helt enkelt. Men fram till dess så tycker jag helt enkelt att vi tar en titt på mina övriga spel och se vad vi hittar för någonting där. Och det är ett detonator, som det heter. Och det är ett 1-2-player-spel. Och om man kan spela på typ 4 olika vis tydligen. Och så finns det 99 levlar. Och och 2-player battle mode fanns det tydligen också. Men ja, vi får se om jag kommer och spelar detta på min kanal eller om jag skiter i det. Det har jag inte riktigt bestämt. Det såg inte så där jättefrestande ut att man vill spela det helt enkelt. Så ja, vi får se. Men nu kommer jag att ha ett
äventyrsspel, eller vad man ska kalla det för. Och det är ju då Prince of Persia, The Sands of Time. Och ja, Prince of Persia, The Sands of Time. Jag har, tror jag faktiskt har spelat en gång. Men jag kom inte så vidare långt på det, för att jag lyckades och köra fast helt enkelt. Så då blev det inte att jag orkar och spelar det helt enkelt. Så ja, jag kom inte vidare på det. Men om jag någon gång ger en chans till, kanske ja, vi kommer att fortsätta och försöka klara ut det i alla fall på min kanal då, om det är möjligt. Men ja, vi går in på nästa här, och det är Astro Zoo. Helt enkelt. Och det är inte två spel, men det är inget spel jag kommer spela heller för den delen, utan det är mest på hyllan det är med. Så vi går in på rent av nästa spel nu då, som är ett hundspel, eller vad man ska säga. Och den här hunden känner ni säkert igen om ni har sett den filmen, och det är faktiskt Lassie. Och det är ett enplayerspel. Och det verkar jävligt nice och intressant spel. Dock, jag har inte spelat det. Men jag kommer självklart köra på min kanal också då. Så det blir ju helt enkelt att ni får något kul spel att kolla på där. Och ja, vi går väl in på nästa spel nu då, som är 187 Ride or Die, som det heter. Och det är en eller två spel. Och det är typ GTA-stil på det hela, som det ser ut som. Dock, och ja, det lär man kanske köpa en kanal då. Det verkar jävligt nice, och det lär nog göra. Så jag har inte spelat det, men det skulle vara kul att testa det faktiskt. Så ja, det blir väl det. Men vi går in på nästa spel nu då, som är Party Carnival. Helt enkelt. Och det är 40 olika minispel samt 40 olika bottom things, race and games. Så och så är 1-4 player spel. Men jag vet faktiskt inte om jag kommer spela det här. Spela det här dock, för det känns sådär. Ja. Ska jag spela, ska jag inte spela? Jag vet inte riktigt. Det känns inte riktigt som det är något spel för mig, men jag vet som det är spel som mest finns i samlingen för samlande skulle helt enkelt. Så det lär nog få vara där, helt enkelt. Men ja, nästa spel då är ju faktiskt Maze Action. Och i Maze Action, ja du, det är, jag vet inte, det är en till två player spel, men jag vet inte, det finns inte så mycket att säga om det här spelet i stort sett, för jag vet inte riktigt vad det är för typ av spel, men det verkar inte vara något spel som kändes sådär, jag vet inte, intressant, eller om man vill spela det kanske, men det kändes lite förrudda, eller så vad man ska kalla det för, helt enkelt. Så det var inte så hemskt jätteintressant då heller. Men nästa spel ut nu är ju då Intellivision History of Video Game Lives. Över 60 olika spel, såg du? Till, om det ska vara. Så det här kan, som sagt, till och med 62. Såg det ut som då. Fast det verkar jävligt intressant. Väldigt många olika spel att välja på. Rent 4 play-spel. Så jag menar, varför inte? Det här kommer nog faktiskt att köra på min kanal. Eftersom det finns så många olika
spel att välja på den här, så det lär nog bli att vi spelar, att vi testar nog på de flesta på den här, på det här spelet då, eftersom det var så många att välja på. Så jag får testa in i varje video eller någonting sånt. Men nu tycker jag faktiskt att vi går in på nästa spel här. Och det är ju då Paddington Bear. Som det heter. Och det är väl ett gameplay-spel och ett barnspel mer. Men det verkar ändå ganska nice, tror jag i alla fall. Om jag kommer spela det eller inte, det är frågan det. Det får vi helt enkelt se hur det blir med det. Men ja, vi går in på nästa spel då. Så kanske inte ett spel för mig, men jag har det mest i samlingen det också. Och det är faktiskt Big Butter Truckers 2, om man säger så då. Det är inget jag överhuvudtaget kommer nog att spela i stort sett så. Utan jag har det mest i samlingen för samlandets skull. Helt enkelt. Men jag tycker faktiskt att vi går in på de sista spelen för den här videon. Och det är faktiskt först ut där då har vi State of Emergency. Ett spel jag aldrig har spelat överhuvudtaget. Och det är ett enplayerspel och Rockstar som har gjort. Och det är faktiskt 18-årsgräns på detta spelet. Så ja, som jag har några tittare under 18 då, så tyvärr, ni lär inte få se, kolla på det spelet då när jag kommer köra på min kanal, så eftersom det är åldersgräns på det, dock. Inläget. Så jag tycker väl att vi går in på nästa spel och det är faktiskt Okami. Predator 2. Det är ett gameplay-spel och det verkar jävligt nice spel dock. Och det kommer jag faktiskt att köra på min kanal också, så garanterat kul och nice. Men vi går in på nästa spelnivå som är Kingdom Hearts. Helt enkelt. Och det känner nog flesta till, för det är faktiskt Square Enix som har gjort. Och Kingdom Hearts kommer jag faktiskt att köra på min RPG-kanal helt enkelt. Så för ni som för er som vill se Kingdom Hearts och Final Fantasy och det helt enkelt, så får ni gå in och prenumerera på den kanalen. Och länken kommer finnas i beskrivningen till den kanalen, självklart. Så jag tycker vi vill gå in på nästa spel och det är SingStar Boy Bands Girl Bands. Och SingStar är ett 8 play-spel som de flesta SingStar-spel är, men detta är ju ett SingStar-spel som inte är någonting för mig att spela så där. Så det kommer jag faktiskt inte heller spela. Och nästa spel nu är också ett SingStar-spel och det är faktiskt SingStar Svenska Hits Slager. Och det kommer jag inte spela överhuvudtaget på min kanal heller, för det är typ inget spel för mig. Som sagt, men vi tar faktiskt och tar de sista två spelen för den här videon. Och det är Barnyard. Och det är ett enplayerspel och mitt Lodion-spel dessutom. Så det är ett barnspel helt enkelt. Så det lär jag nog faktiskt att köra på min kanal. Utan problem. Och sista spelet ut då är Seven Wonders of the Ancient World. Inga spel jag har spelat och det är väl lite pusselliknande åt en play-spel. Men det kommer jag som sagt köra på min kanal. Men ja, det var allt för denna video. Men ni får hemskt gärna följa mig på Twitter och Instagram. Och kolla in min Facebook-sida också. Där jag oftast lägger upp länkar till mina videos. Varje gång så skriver jag även om det inte blir några videos. Så ni får hålla utkik efter de sociala medierna där. Helt enkelt. Och ja. Men glöm inte att prenumerera på båda mina kanaler. Om ni vill se RPG och retro och allt det. Och ja. Så syns vi. Och om vi kan få vad ska jag säga, 10 likes, så kommer jag helt enkelt och
går igenom resten av mina andra konsolspel helt enkelt i nästa video, som inte är PlayStation 2 då. Men det var allt jag hade att säga, så ni får ha så bra så länge. Hej då!